Vi spränger dem. Vet du vad jag tycker vi... Och vad är det som händer här nere? Men du, jag håller på att göra en sak. Jag sätter ut mina linor. Jävlar. Den var inte lika lång. Nej. Där är den. Åh jävlar. 25 FPS. Typ. Du, jag ska inte göra ett skit. Att köra ihjäl några kaktusar. Åh jävlar. Det är som bowling. Fast med kaktusar i mitt ansikte. Jävla bra offroadbilar. Ja. Vänta, jag flaggade upp i luften avslångt efter vadå? Jag flaggade upp typ 10 meter upp i luften. Spara det. Vad är det? Hallå? Hallå? Jag får inte sätta den där. Jag får inte sätta den överallt. Bilen freakade ut. Du, Alfons, bilen freakade ut för mig. Tack. Vadå tack? Men jag gjorde ingenting, jag slängde bara saker som bara sprängdes. Det gjorde inte jag heller. Jävla minor. Ja. Jag blev för farlig. Åh, oh, för fan. Nähä. Men... Du får inte hänga med nu. Nej. Kom då. Nej, jag ska hämta en sak som du kan nog hänga med i sen. Oh yeah. Men vi vill ha jordmedad. Jag undrar inte hur man vill vara. Jo, jag lyckades ju. Fuck your shit. Ja, du har förlut eller vad som... Jag blir sedd här nere. Alfons, det är en som hoppat... De har hoppat ur bilarna. Jag vet. Du... Halloj! Vad vill du fått, eller? Jag hämtar några fler. Han bara står här.
Hallå. Alltså för fan vad det bara blinkar rött. Det är en heavy, han hoppade ut min bil. Oj! Åh! Okej. Japp. Jag väntar på dig lite för jag är en total igen igen. Och då spassar bilen ut totalt. Jag väntar på dig. Ska du landa på kranen? Nej! Nej! Ja! Jag landade på den. Vad fint det var här. Åh, vad guldigt. Fan, vilket guldigt tak. Nej, jag vill inte sätta ut den. Aj! Jag tog skada av det där. Jag med. Down! Put that cookie down! Jag landade på den asfort. Jävlar vad fort det gick. Går det bra? Jag väntar på dig. Jaha, jag kunde inte ens landa på... Tack! Det kommer jag inte stämma med. Jag såg det. Nej, jag hoppar. Ah! Okej! Aj. Nej, men alltså... Jag menar, vi hoppar ner i fallskärm. Jaha. Jag tänker hoppa till den där nere. Vi kör lite parkour. Varför skrek du inte ready to open? Det tog det tag för dig att öppna. Nej! Haha, ja. Jag hörde det bara. Åh! Åh! Oh!
Hello! Jag såg inte ens var jag landade, men jag landade här. Saken. Men om du tar bak den så åker du längre än mig. Om du håller bak för länge. Åh jävlar nu. Ja men jag håller inte bak den alls. Men den bara störtade typ. Ja. Jag försöker landa på det här röret. Jag lyckades inte. Åh jävlar vad jag får fart upp. Haha! Jag landade. För propellen körde fortfarande på den. Det här med ett fjärde flygplan. Varför det flyger en lampa inne? Jag måste komma förbi här. Det är fan vatten här nere. Enligt min moped. Cross motorcykel moped. Det var en levande gris här nere som jag körde på nu. Då började han leva igen. Alltså han låg ner död. Sen körde jag på honom så började han leva. Return. Han hittade inte ut härifrån. Hjälp mig. Hjälp grisen. Help me. Help me. Kände jag mig som då. Alltså. På mig egentligen. Fastnar överallt. Jag sitter fast. Haha. Hopp in. Jag ska se om det är här nere. Om du har spanat dem. Nej. Flygplanet va? Ofta det fortfarande funkar. Det var en vinge. Har jag en vinge? Ja. Nej, det har jag inte. Jag har båda vingar för mig. Nej, inte för mig. Du måste spara. So like, can we get some legal coca here? For the altitude? For the altitude, yeah.
You're not having any cocoa. You know, first thing headquarters is gonna do when we get back home is make us piss in the copper. But the other thing is getting hard to drink. Jag krockade lite. Du, jag kan köra det flygplan som du har kört in i jättemånga gånger nu. Den som gjorde så att du flög ner från berget, den med en vinge på. Fast den har inte en vinge för mig. Och där var ett sprängt flygplan som buggade ur. Jag älskar att jag parkerar de här bilarna med. Enkelt. Oh, jag flyger för så jävla lågt ner. Alla tar jag tar alla på ett skott. Jag kraschade flygplanet. Okej, hur är jag inte... Jag menar det. Vad i helvete gör det här flygplan? Drone hela mig! Jag är upptagen att ta skada av den jävla... Ree. Och jävla, vad är det som händer med den? Åh, FPS! Hehe. Alltså, kom lite. I asked the rebels to do a recon of the area. Here's the recon on enemy locations. That tank goes down. Händer det något med den här flygplanet? För den sitter fast med i väggen. Det är därför jag skakar som jävla idiot. Den är i väggen för dig med, eller? Ja. Jag går in i den. Jag är i väggen, hjälp mig. What the fuck? Hjälp. Hjälp. Jag kom upp på övervåningen. Jag gör ingenting onormalt här nu. Jag har inte sett en spräng. Den kommer långt till sprängar. Nej, men gjorde inte jag. Jag körde full speed rakt in i huset. Drive. Jag vill inte ha den här fula rykande bilen, den får vi ta sen. Den kommer spängas annars. Jag sa potatis igen.
Well, no, no, the sleep gone. I am the new police now. You don't have to worry. Alltså så tips, sväng aldrig åt vänster när du ska upp med flygplan. Och det är lite mycket. Det var två bilar som stängde så här. Min what the fuck? Ja, det var en jättefin helikopterspawner. Den spånar på lastbilen och helikoptern som är sprängd där ute. Hur fan har Lambon sprängt? Har Lambon sprängt? Det får den inte gjort. Ah! Hjälp! Jag sitter på... Varför måste du alltid spränga mig? Det där var inte ens nära mig, det var bara så... Oh. Vision längre här. Jag kör kod. Jag quickscopar dem. Oj! Get quickscoped! Oh yeah! Quickscope montage! Sniper Call of Duty montage. You wanna join my sniper clan? Join my sniper clan. Join it. Join. Ah, fuck. Hur är det när du åker helikopter? Flygplan. What? What the fuck? Den flög iväg. Vad har du gjort? Varför är det här? Säg det då. Somebody touch you, not spaghetti. The scalp is there, it's not me. Oh yeah, I did trick. Yeah, but trick. For irrigation. Seems like overkill. I reckon somebody was optimistic about agriculture in Bolivia. Stop! Stop! What the fuck? Yeah, okay.